Alltså, kolan ramlar i marken. Jag ska öppna den på utsidan, men alltså det ringer varningsklockor här. Det här, det kommer gå illa. Vänta. Den överlevde förvånansvärt bra. Hur ser man ut? Man vill inte skrämma iväg någon. Hejsan på er och välkomna till en mukbang. Det här var ett tag sedan, men I'm back och vi ska äta och vi ska prata. Fantastiskt. Tänk vilket härligt koncept det här egentligen är. Pizza var det. På menyn. Nej men det sa inte jag exakt samma sak i en tidigare mukbang? Vänta, va? Varför är det ett barr på pizzan? Okej. Okay. Alltså jag tror jag kommer börja sätta upp mitt hår för det här kommer bli sörligt. Här är min pizza. Det är en margarita. Alltså det är tomatsås, det är ost och det är vitlökssås på. För att fästa till det lite. Alltså det här är så mycket mat. Det är så mycket mat. Jag kan ju börja med att säga att jag har haft en fruktansvärt kass aptit under typ en månads tid. Jag har mått fruktansvärt illa. Och så efter en månads tid så har det släppt. Men det har ju gjort att min magsäck har ju krympt. Så att jag blir mätt jättesnabbt. Så att det här är ett perfekt sätt att töja ut den igen. Cheers to that! och sen egentligen så föredrar jag ju, alltså, när det inte är någon bubbla kvar. Och så lägger man den i kylen så är den skitkall. Och avslagen, så är det. Nu måste vi börja. Och är det så att du inte klarar av att kolla på när någon äter, vad gör du här? Jag undrar genuint. Jag har inte ätit pizza sen min senaste pizza mukbang. Ja. Mm. Gott. Vad oväntat. Vad ska vi prata om? Jag har gjort en liten lista och sen så har ni fått ställa frågor då. Också. Det första vi kan ju ta upp, det är ju min bok. Alltså, folk måste hata när jag pratar om min bok. Jag måste sprida ut vitlökssåsen. Det är faktiskt så att min bok blev Adlibris mest sålda ungdomsbok 2018. Hur sjukt och hur roligt. Så en av mina kontaktpersoner på förlaget skickade en bild till mig. Det var liksom så här en tårta och så var det jag och boken på då. Alltså så himla kul. Det betyder ju väldigt mycket just för att man har kämpat så mycket med boken och det har varit tufft i vissa stunder, eller många stunder faktiskt. Och liksom då att det har varit så många som har velat läsa boken eller lyssna på boken. Jag läste ju in ljudboken också så det är min röst om man väljer att lyssna. Men det är så kul liksom att så många har velat läsa den och så. Liksom att folk vill ta del av min historia om mobbning, men också bara liksom, alltså mobbning, det är så viktigt att prata om och det här visar ju ännu mer hur viktigt det just är och att folk är intresserade och det är liksom så, det glädjer mig verkligen att jag har fått vara med och öppna upp den här diskussionen ännu mer. Så det här gjorde mig väldigt, väldigt, väldigt glad. Tydligen så var det faktiskt så att min bok hade sålts 3 gånger mer än den som kom tvåa. Wow! Så sjukt! Så det var verkligen en riktigt kul nyhet nu så här på slutet av året. Och så, alltså det är sjukt, alltså året är snart slut. Det har verkligen varit ett snabbt år känns det som. Det har gått väldigt, väldigt fort. Och ja. Jag tror det beror på att liksom att jag går ju inte i skolan och liksom gör tråkiga saker eller vad man ska säga. Jag gillade ju inte skolan, jag trivdes inte. Och att jag nu liksom på mina vardagar bara gör saker som jag tycker är kul. Det gör ju att dagarna verkligen bara springer förbi, eller vad säger man så? Flyger förbi. Springer. Och jag tycker ändå att jag har haft ett väldigt bra år. Ja, det har varit väldigt kul. Och liksom allt det här med boken och sådär. För att åka runt massa och sådär. Och sen så var det faktiskt så att tidigare i år så läste jag ju in en annan ljudbok. Ni kanske minns det. Den heter Walk With Me och författaren heter Katarina Wilk. Och så jag fick basically förfrågan från henne att vara rösten till ljudboken. Och jag blev så himla glad. Det var jättekul. Det var liksom innan jag hade läst in min bok. Så det var liksom första gången. Och det var verkligen jättekul. Jag vill jättegärna göra det flera gånger. För att jag tycker om liksom såhär, men skådespel typ. För att
det blir ju det när man så här, ska vara karaktärer och sådär. Så i efterhand så är jag väl rätt kritisk mot mig själv och hur det blev. Men det var första gången och det blir inte klockrent första gången man gör någonting. Så att jag tycker väl att jag pratar lite för fort för att jag, det var lite kaos. Men jag fick faktiskt ett mail från Katarina. Det var alltså här en veckan. Och då berättade hon att boken, eller ljudboken, hade blivit nominerad till bästa ungdomsbok på Storytel Awards. Hur kul! Alltså, så kul! Så att det, så det awardet är nästa år. Och röstningen öppnar 7 januari. Jag gör så att jag lägger en länk i beskrivningen till hemsidan. Man kan alltså inte rösta än, utan 7 januari öppnar det. Men jag vill ändå så här berätta det redan nu. Och sen så kan jag nämna det, eller jag lär väl nämna det igen sen när röstningen öppnar. Och ni får jättegärna ta och lyssna på boken. Den heter alltså Walk With Me, en ungdomsbok då. Ja. Sen får ni gärna rösta. Det hade varit jättekul. Katarina är ju så himla trevlig. Alltså jag börjar redan bli mätt. Det kan man ifrågasätta. Vad har vi mer att prata om? Kaja ska vi prata om. Jag gjorde en video där jag testade Biancas märke Kaja. Eller det är väl Vanessas också. Men Bianca är väl the face liksom. Ansiktet utåt heter det. Då testade jag ju ögonskuggspaletten. För att borstarna hade inte kommit än. Men de har kommit nu. Och jag hade kunnat göra en video där jag testar dem. Det hade varit kul. För att jag tycker ju, alltså jag har ju lite åsikter. Och det är kul att dela. Nej, men sen så ska det bli kul liksom att testa dem. Och se om det blev någon skillnad jämfört med förra gången. Förra videon liksom så här. När jag använde mina borstar. Och sen tänkte jag att i den videon kan jag göra en annan typ av sminkning. Typ med de lite mer röd, lila, rosa-aktiga skuggorna. Och den där metallic-skuggan. Det hade jag kunnat göra. Om ni vill. Om ni vill. Något annat vi kan ta upp, det är faktiskt min katt. För att det har faktiskt varit lite jobbigt. För att ni vet räkan, som vi kallar henne. Ja, jättekonstigt namn, jag vet. Det är liksom våran senaste katt som vi adopterade. Och det gjorde vi i somras. Så att hon är, alltså, inte ens ett halvår. Eller typ ett halvår. Så hon är ju fortfarande en bebis. Det har varit lite så här jobbigt för att hon har fått nu sammanlagt 3 stycken epileptiska anfall. Det har varit jättejobbigt med mig. Jag och hon har liksom en lite speciellare bond, typ. Djur brukar inte fästas med mig så, utan de fäst alltid vid Ida. Men räkan, eller Reckie som vi kallar henne, har ju fäst vid mig mycket. Och jag liksom går hela tiden runt och bär på henne typ. Och liksom såhär, hon följer efter mig och såhär. Och då har hon fått anfall. Och vi vet inte vad det beror på. Men konstigt nog så har vi en teori om att det är kattmaten de har fått. Det är typ en burkmat typ. Så vi har skippat den nu i några dagar. Och då har inte kommit något till anfall. Så vi tror att det är det. Men sen får vi se. Är det så att nu hon får ett anfall ändå, då är det ju uppenbarligen någonting annat. Och då får vi åka till veterinären. Men alltså de första gången det hände, alltså jag var så ledsen. Jag tyckte det var jättejobbigt. Jag klarar verkligen inte av att se djur liksom må dåligt. Usch, jag blir på riktigt ledsen. Hon brukar alltid ligga på våran strykbräda. Och då hade hon fått ett anfall när hon låg där. Och så hade hon ramlat ner. Och sen så hade hon liksom så här skakningar och så. Det höll på i typ 2 minuter. Och sen så kom det så här fradga ur mun och näsa. Eller skum eller vad det var. Och sen så här kissade hon på sig. Och det var liksom fruktansvärt. Alltså lilla ungen. Alltså hemskt där. Jag tyckte det tog jättehårt på mig. Så vi får verkligen hoppas att det löser sig. Och det har varit som sagt lugnt nu i några dagar. Och en av gångerna fick hon faktiskt i mitt rum. Och det var fruktansvärt. Något annat vi kan prata om, det är Boppan.
Jag får väldigt, väldigt mycket frågor om Boppan. Det har kommit ett Instagram-konto som heter typ Ponnin Boppan typ. Och då står det liksom att det är en ny ägare. Och då har ju jag fått jättemycket frågor om ifall vi har sålt Boppan. Eller ifall vi inte har kvar Boppan. Så jag hade tänkt att bara clear this up, så att säga. Alltså de första åren så var vi fodervärdar åt Boppan. Alltså hur gör jag med den här? Ja. Men lugn. Tagga ner. Vi har varit fodervärdar båda två. Men saken är ju den att mitt största intresse, det jag brinner för, det är ju YouTube. Medan Ida brinner för hästar. Och Boppan, liksom. Så att det har alltid varit så att Ida är där mer. För att det är liksom hennes största, det är hennes allt, den här hästen. Och jag har ju tyckt om att rida. Och jag har ridit liksom sen jag var liten. Men det har alltid varit YouTube som jag började med när jag var 10 år. Det har liksom varit det som varit mitt största. Och mitt, ja, mitt största intresse och min dröm att få kunna jobba med och hålla på. Och YouTube tar ju mycket tid. Och det har ju gjort att jag sen på senare år inte haft möjlighet att vara i stallet lika ofta. Jag är iväg mycket och så, och det har gjort att Boppan mer och mer är bara Idas. Helt enkelt. Men att jag får gärna rida om jag vill. Så att sen på senare år har inte jag varit lika mycket fodervärd längre. Utan jag har mest varit Ida då. Mm. Och liksom, vi har haft henne på ett så här privatstall typ. Vi har ridit där på deras hästar sen, jag vet inte, jag var typ 11. Typ. Och Boppan har ju alltid stått där då. Vi red deras shettisar och sen så började vi rida Boppan och sen fick vi henne som fodervärd då. Eller foderhäst då. Ja. Alltså basically fodervärd är ju att man sköter allting kring hästen. Alltså om det är veterinärkostnader, det är mat och allt sånt där. Men man har inte köpt hästen, basically. Och det var ju det vi var, slash Ida var. Men nu är det faktiskt så att för typ 1-2 veckor sedan så köpte Ida Boppan. Hon köpte loss henne. Och har nu flyttat henne till ett stall på våran väg. För det stallet hon var på innan är typ en kvart att åka bil. Men nu är hon på våran väg. Ett stall, helt enkelt. Så att Ida har köpt Boppan nu. Så att nu är det ju Ida som är ägare, men jag får ju rida om jag vill. Men jag har ju YouTube som mitt största intresse, liksom. Så att så är det. Mm. Så vi har inte sålt Boppan eller övergett henne. Så att det är ju en jätterolig nyhet. Ida är överlycklig över det här. Hon har ju alltid drömt om att verkligen vara ägaren till Boppan. Och liksom så här, så det är jättekul för henne. Det är liksom så käckt nu för att, ja, men exempelvis igår så kom Ida ridandes på Boppan och sen så hakade jag på med Kila liksom. Så gick vi i skogen, det var jättemysigt och så. Så att ja, det funkar jättebra det här. Och ja, verkligen något nytt som har hänt, det är jättekul. Jag måste ta en liten paus. Det blev lite för mycket för mig. Jag kan ta lite vatten. Ska vi se vad ni har frågat. Om jag har något mål inför 2019. Alltså jag ska ju fortsätta med YouTube liksom. Men sen lite mer på den privata biten. Eller vad ska jag säga, privat. Nej men alltså såhär. Jag ska ju, jag fyller ju 18 i mars. Hur festligt. Eller ja, det blir inte någon fest för mig. Men alltså, hur kul. Det ska bli väldigt, väldigt skönt. Så det är ju en höjdpunkt man ser fram emot. Och sen så är ju planen att jag ska ta körkort. Köpa bil. Det ska bli väldigt, väldigt intressant. Jag har ingen aning om vad för bil jag vill ha. Men snälla. Please don't come at me nu. Men alltså jag hade ju tänkt ta automat. Alltså nu. Nu kommer det bli kaos i kommentarerna. Woof. Men det är min plan. Ta automat, köpa en bil. Ja, leva livet. Typ. Så det ska bli jättekul. Men det är någonting jag har tänkt att ta tag i vår. Jag har haft så mycket i höst med boken så att jag har inte haft möjlighet att övningsköra någonting. Jag har liksom varit borta jättemycket under hösten. Och jag känner inte att jag vill börja övningsköra i halka. Det, jag tror inte att det blir jättebra för mig. Ja, men det är i alla fall planen för nästa år. Vi får se vad jag ska köpa för bil.
Jag har ingen bleka aning vad som är bra och inte. Jag bryr mig inte om bilar. Eller alltså jag vill att den ska vara fin så. Och funka, men jag har aldrig varit intresserad av bilar så. Och något vi måste ta upp nu. Den här frågan har hantat mig i flera månaders tid nu. Och jag känner att jag måste döda den här frågan nu. Och det är: vad har hänt med killen du var intresserad av? Och hur går det med killen du är intresserad av? Och folk skriver: hur går det med killen du är kär i? Wow, vad folk tror mycket om det här alltså. Backstoryn till det här, det är att för några månader sedan så nämnde jag att jag hade stött på en kille i ett sammanhang. Och att jag alltså nojade över om jag skulle höra av mig eller inte. Och sen dess så har jag blivit bombarderad av frågor om hur det går och allt sånt där. Och nu är det dags. Nu ska ni veta sanningen. Det är en väldigt torr situation. Det hände inte så mycket. Alltså jag hörde aldrig av mig. Det blev aldrig så. Ja. Liksom folk tror så himla mycket liksom om detta. Att jag var kär och allt sånt där. Men nej, sakta i backarna. Jag och den här killen, vi hade som sagt träffats i ett sammanhang. Men vi hade liksom ingen kontakt whatsoever. Utan det var jag som så här tyckte att han verkade trevlig och ville liksom veta mer om honom. Och därför nojade jag över om jag skulle höra av mig eller inte. Men jag gjorde inte det. Det blev ingenting med det där. Men folk har frågat om det här så mycket sedan dess. Alltså folk är på riktigt oroliga över mitt kärleksliv. Ja. Och jag får så mycket frågor om sånt hela tiden. Jag tror det beror på liksom att nu håller jag på att komma upp i ålder liksom. Och folk så här undrar och är det något på gång nu? Så det är ju inte lätt att hitta frågor att svara på. För att det är bara sådana frågor. Så svaret på frågan: det hände ingenting med den här killen. Och jag är inte kär. Och jag var aldrig kär i honom. För att jag kände inte honom. Vi hade ingen kontakt. Men däremot så är det ju faktiskt så att jag träffar en kille just nu. Jag vet. Alltså jag är lika förvånad som ni är. Men jag träffar i alla fall en jättefin kille. Och ja, alltså vi får liksom se vad som händer. Just nu är det liksom så här, vi träffas och lär känna varandra och sådär. Men jag tror ju ändå att jag har hittat mig ett kap. Det tror jag. Det här var då allt för min mukbang denna gången. Det var jättekul att få prata med er och liksom bara catch up lite sådär. Och jag vill bara säga att nu under jul och sådär så kommer jag ta det lite lugnt med videos. För att få det lite ledigt och sådär. Och alltså folk har ju ändå annat för sig med att fira jul och sådär. Och jag kommer nog inte tyvärr att göra en sådär min julafton i år. Just för att jag kommer fira med liksom folk som jag inte känner jättebra. Och då blir det lite såhär. Då ska man inte ha en kamera runt då. Men det ska bli trevligt i alla fall. Få träffa mina syskonbarn igen. Och sådär. Och ja, bara ha det trevligt så. Det kommer inte vara dött på kanalen. Ni behöver inte oroa er. Men jag kommer ta det lite lugnt. Och liksom få det lite ledigt. Och sådär. Och liksom börja förbereda för nästa år helt enkelt. Och det här blir faktiskt min sista video nu innan julafton. Så jag vill bara önska er en riktigt god jul. Och så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Baby, this year, it's just gonna be you and me. Hanging by the fire.